Så i den här uppgiften så är lika stora sidor och lika stora vinklar markerade. Så den här sidan och den sidan och den sidan är lika långa. Och den sidan och den vinkeln är lika stora. Och då är det så här att här så har jag en likbent triangel. Eftersom att den sidan och den sidan är markerade att de är lika långa. Och det betyder att basvinklarna hos en likbent triangel är lika stora. Så därför är den där vinkeln x. Sedan så är det så att den här vinkeln, den är lika stor som den där vinkeln. Och så sen vet jag också det att den här vinkeln tillsammans med den vinkeln är 180 grader. Och den här vinkeln tillsammans med den vinkeln och den vinkeln är 180 grader. Alltså måste den här vinkeln vara lika stor som de här två vinklarna tillsammans. Så den där vinkeln är 2x. Och här har jag en likbent triangel igen. Och då är basvinklarna lika stora, så den där vinkeln är 2x. Och eftersom att den och den vinkeln är lika stor så är den x. Och då får jag, om jag tittar på en triangel och vinkelsumman i en triangel är alltid 180 grader. Så får jag 180 lika med den vinkeln plus den vinkeln plus den vinkeln, alltså plus 2x plus 2x. Så jag har att 180 är lika med 5 stycken x. Och när jag dividerar båda sidor med 5 så får jag att 36 grader är lika med x. Och jag ska markera vinkeln där. Så den okända vinkeln x är 36 grader.